Yeah, absolutely. Enjoy your journeys. Ja, vi följer utvecklingen noga, har ju redan bistått med mycket humanitär hjälp, och från början nu så tror jag vi måste se till att stötta sjukvård och annat. Det är fortfarande väldigt mycket oroligheter, det är risk för våld. Men sen på lång sikt så handlar det ju om att inom ramen för FNs återuppbyggnadsprogram se vad specifikt EU kan göra för statsbyggande, för att öka ekonomiska relationer. Och jag utesluter inte heller att vi från svensk sida ska kunna bidra med vissa kompetenser inom just kvinnors rättigheter, demokrati, yttrandefrihet.